Det finns ungefär 150 000 fler bostadshus i Sverige och bara en bråkdel av dem är energieffektiviserade. Ska vi ha en chans att nå Sveriges energi- och klimatmål till 2030 måste befintliga byggnader ses över och energieffektiviserande åtgärder genomföras. För detta krävs skickliga energikonsulter och en strukturerad och tillförlitlig metodik. Därför har Energimyndighetens beställargrupper utvecklat totalmetodiken. Den metodiken, den uppfyller de krav på lönsamhet som fastighetsägare ställer och når mycket längre genom att man arbetar med paket av åtgärder. Totalmetodiken genomförs i tre etapper. I den första etappen genomför en diplomerad totalkonsult en grundlig energiteknisk besiktning av byggnaden för att identifiera alla tänkbara energiåtgärder. Efter energi- och lönsamhetsberäkningar sammanställs sedan ett åtgärdspaket som ger maximal energibesparing på ett för fastighetsägaren lönsamt sätt. I etapp 2 genomförs åtgärdspaketet. I den tredje etappen mäts byggnadens faktiska energianvändning efter genomförda åtgärder och utvärderas mot den tidigare energianvändningen. Genom att använda totalmetodiken är det många gånger möjligt att halvera byggnadens energianvändning och samtidigt nå fastighetsägarens krav på lönsamhet. Fastighetsägare, bland annat via Energimyndighetens stora fastighetsägarnätverk, kommer att efterfråga totalkonsulter och kanske framförallt diplomerade totalkonsulter. På uppdrag av Energimyndigheten anordnas nu utbildningar för att bli diplomerad totalkonsult. Ta chansen att hjälpa fler fastighetsägare att nå ökad energieffektivitet. Lär dig mer om totalmetodiken och hur du blir diplomerad totalkonsult på belock.se eller bebostad.se.